20 november 2012 klarar jag Helsingborg Arena för invigning. Många artister uppträdde under fredagskvällen när nya arenan i Helsingborg invigdes. Flera hade lokal anknytning, som Erik Sade, Björn Strid och Annette Olsson. Och så konferensierparet med humor, Tina Nordström och Peter Settman. Ja, jag har hela Pulsjö skog runt benen. Ja, men jag vet inte om ni ser, men om vi tar och tittar runt. Om vi tittar lite här på Tina så ser vi att den nya kollektionen är baserad på skogsdungar. Ja, det kryper och det stammar. Och ja, det är väldigt men jag stod faktiskt och funderade hur det skulle vara att klättra upp i den grenen. Vad är ditt intryck av Helsingborg Arena så här långt? Än så länge är det är underbart att se en så fräsch arena invigas och helt nya möjligheter för stan att kunna ta emot både evenemang och sport. Det är jättekul och roligt. Det är mycket folk och det är jättefint ställe. Det är pampigt, det är stort och det är coolt, mycket ljus och ja. Är det någonting som Helsingborg behöver här? Jag tror det. Alltså så intrycket av Helsingborg. Både Tina och Zetterman, de är ju otroligt fina. Jag är glad att jag är här och får uppleva detta. Jag tycker den är jättebra. Ja, jag tycker musiken är bra, men inte det här med höga, jättehöga med hårdrock och det. Men annars är allting helt okej. Jag gillar den. Det är riktigt nice. Vad är det du tycker är så bra med den? Det är mycket ljud och mycket låtar och så.